Kajsa, med bara drygt 3 veckor kvar till VM i Vail och Beaver Creek så är det, väntar en intensiv tävlingsperiod för er. Vad har du för känslor och tankar inför morgondagens tävling framförallt och med tanke på att det bara är 3 veckor kvar till VM? Nej, men jag är taggad för imorgon och jag tycker att det känns skönt att vara på farttouren igen. Sen är det 3 veckor med mycket startlopp på Super G och det känns skönt att ha det framför mig inför VM och få lite mer fart i benen. Du har varit 6a, 10a och 13 i de 3 störtlopp som har körts. Vad säger du själv om säsongen? Jag tycker att det har varit liksom bra, jämn, hög nivå. Skulle vilja ta ett kliv längre. Hoppas att det blir imorgon. Men jag jobbar vidare på de saker som man måste fundera på tekniskt och både taktiskt och så. Men än så länge så känns det bra. Vad har du för målsättningar inför VM som kommer? Alltså mästerskap handlar ju alltid om medaljer. Men för min egen del så vill jag åka dit och prestera den åkningen som jag vet att jag kan. Och med det vet jag att jag kan ta mig långt. Men huvudfokus är åkningen och det tekniska. Och sen om det sitter så får vi se vad det blir. Känner du att du har potential och kapacitet att vara där allra högst uppe? Ja, alltså vissa splittar är jag med och slås där uppe. Och sen är det vissa delar som jag inte sätter exakt som jag vill. Och då, liksom, men en topp 10 plats är bra i alla fall. Men jag skulle vilja vara högre upp. Men klart det finns kapacitet. Du har aldrig åkt här i Bad Klankirchheim innan. Hur svårt är det att gå in i en backe och köra störtlopp där man bara fått ett par träningsåk? Igår var det lite svårt. Lite förvirrande att veta vart jag var någonstans. Men idag kändes det bättre och sen nu har jag mer hum om vad jag ska förbättra och vart jag ska ligga i linjen och så. Men det är klart det är lättare att komma till ställen där man har varit förut.